Mot brister vid transport av farligt gods är vid Kammaren debatterar då svaret från statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna, på interpellation 8 av Louise Meyer, Moderaterna, Åtgärder kopplade till gängkriminalitet Ordet går först till statsrådet Mikael Damberg. Varsågod! Tack, Fru talman! Louise Meyer har frågat mig om jag avser alltså att införa möjligheter till visitationszoner och till att avlyssna gängkriminella personer utan konkret brottsmisstanke. Det våld som kriminella nätverk står för måste bemötas med samhällets fulla kraft. De kriminella nätverken ska knäckas, brottsligheten ska tryckas tillbaka och tryggheten ska öka. Med 34-punktsprogrammet genomför vi det största paketet mot gängkriminalitet någonsin i Sverige. Programmet omfattar åtgärder på både kort och lång sikt. Vi ger nya verktyg till myndigheterna och skärper straffen, men vi genomför också långsiktiga insatser för att strypa gängens nyrekrytering. Vistationszoner ingår inte i 34-punktsprogrammet. Som Louise Meijer angett har jag förklarat detta med att det är oklart om visitationszoner är ett effektivt verktyg mot skjutningar och annan gängkriminalitet samtidigt som det finns risker förknippade med förslaget. Det har däremot uppmärksammat att Polismyndigheten behöver bättre möjligheter till husrannsakan i kända kriminella miljöer när det inte finns någon konkret brottsmisstanke. Som en del av 34-punktsprogrammet har jag gett en utredare uppdrag att mer generellt se över polisens möjligheter till husransakan i dessa fall och lämna förslag som förbättrar möjligheterna att söka efter vapen och andra föremål, till exempel explosiva varor. Utredaren ska redovisa uppdraget i slutet av den här månaden. Möjligheten att använda hemliga tvångsmedel har stor betydelse i kampen mot den grova brottsligheten. Steg för steg genomför vi därför den här regeringen viktiga förändringar för att ge brottsbekämpande myndigheter effektiva möjligheter att hämta in uppgifter från elektronisk kommunikation. Regeringen har infört nya regler om datalagring och har ett förfarande som gör det enklare att besluta om hemlig avlyssning av elektronisk kommunikation. I våras såg vi till att ett nytt tvångsmedel, hemlig dataavläsning, kunde införas. Med hemlig dataavläsning kan de brottsbekämpande myndigheterna hämta in fler uppgifter än tidigare, bland annat krypterad information. Det nya tvångsmedlet har använts. Så kan användas såväl under en förundersökning som i fall när det inte finns misstankar om ett konkret brott. Inom kort kommer regeringen att tillsätta en utredning i syfte att ge de brottsbekämpande myndigheterna utökade möjligheter att använda hemliga tvångsmedel i frågor om grov organiserad brottslighet. Utredningen ska bland annat ta ställning till om man börjar få använda hemliga tvångsmedel i fråga om brott som idag inte omfattas av regeringen. Nya tvångsmedel eller utökade möjligheter att använda befintliga tvångsmedel får dock inte införas på ett lättvindigt sätt, och varje åtgärd behöver föregås av noggranna överväganden. Inte minst krävs det att nya åtgärder sätts in där de gör mest nytta. Regeringen har en kontinuerlig och tät dialog med Polismyndigheten och de andra brottsbekämpande myndigheterna om detta. Tack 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 för för det. och Då går ordet till Louise Meyer, Moderaterna. Varsågod. Tack för talman och tack för svaret. Varsågod. Häromdagen så kom ju den nationella trygghetsundersökningen, och den var ju intressant för alla oss som jobbar med de här frågorna att ta del av. Och det man kan konstatera där är ju att från att ha legat på en relativt stabil nivå kring hur många personer och andelen personer i samhället som känner sig oroade över utvecklingen kring brottsligheten i samhället så har vi nu uppnått och uppmätt den högsta nivån sedan mätningarna startade. Och Någonting som sticker ut, vilket kanske inte är förvånande något som jag ska återkomma till, som inrikesministern själv har påtalat, är att bland unga män mellan 16 till 19 år så är var femte person orolig att bli rånad. Var femte ung kille är orolig över att råka ut för ett personrån. Och det är kanske inte så konstigt att vi ser en ökad oro i just den här gruppen eftersom vi också ser en ökad utsatthet i den här gruppen för personrån. Inte bara killar mellan 16 och 19 år blir utsatta för detta. Det handlar också om i synnerhet barn som blir utsatta av andra barn för personrån. Vi vet att antalet anmälda brott av den här typen ökade med 31 procent under 2019. Under Mikael Dambergs tid som inrikesminister, eller i vart fall under tiden som hans regering har suttit vid makten, så har otryggheten gått från att prägla storstäder med utanförskapsområden till att nästan varje liten och medelstor svensk stad nu upplever att kriminalitet och otrygghet är en del av stadsbilden. Mikael Damberg är inte förvånad över den ökade otryggheten, sa han i en intervju. Och Det förvånar mig att inrikesministern inte är förvånad, för det är hans regering som har ansvarat för utvecklingen sedan 2014. Och Om man då inte är förvånad, har man verkligen gjort tillräckligt? Och låt mig citera Jag tror att den faktiska utvecklingen påverkar människors känsla av otrygghet, men statistiken visar ju också att det inte i första hand är fler människor som utsatts för brott generellt, utan det är känslan av otrygghet som framförallt växer. Låt mig ta ett exempel. Idag åkte jag upp med ett SJ-tåg till Stockholm. En ung kille märkeskläder, knappt kan svenska, sitter på tåget utan biljett. Konduktören avkräver biljett. Konduktören avvisar personen från tåget. Personen i fråga blir aggressiv. När, han, när jag pratar med konduktören efter detta så berättar han för mig att det här är inte är en ovanlig situation. Vi har en situation där det inte alls är ovanligt att unga killar utan biljett blir aggressiva i så pass stor utsträckning att konduktörer inte längre i Sverige vågar avvisa personer från tåg. Och Då undrar jag är det här inrikesministerns Sverige, för det är inte mitt Sverige. Och Jag undrar också de åtgärder som inrikesministern har beskrivit i sitt svar i interpellationen. Upplever inrikesministern att det verkligen är tillräckligt för att stävja den utveckling som man själv är ansvarig för under de senaste åren? Tack. Tack för det. Statsrådet Mikael Damberg, varsågod. Tack, fru talman. Eh, viktigt att säga att jag kommenterar den här undersökningen utifrån utgångspunkten att jag inte är förvånad över att människor känner en ökad otrygghet. När man var och annan dag läser om skjutningar. Att det ganska ofta förekommer sprängningar i offentliga miljöer i Sverige Det är klart att man blir orolig över. det. Allting annat vore ju väldigt märkligt. Men det är ju, leder också till tanken att vi är väldigt beslutsamma i att det här ska inte bli en ny normalbild i Sverige. Det är ingenting vi ska vänja oss vid. Det är inte något eh, Sverige som varken jag eller något annat parti i den här riksdagen tror jag kommer att tillåta bli en. En förlängning av hur utvecklingen i vårt land ser ut och Det är därför vi genomför ett stort program för att öka tryggheten. Och man kan, och I mitt svar så har jag bara tagit upp delar av det. Det absolut viktigaste trygghetsarbetet är ju den stora expansionen av polisen. Därför att jag tror många människor upplever att polisen har varit för frånvarande. har inte synts tillräckligt mycket på platser där man förväntar sig att polisen finns och ökar tryggheten och därmed också har en snabbare till att bivra brott. Och där, där gör vi den största utbyggnaden av någon statlig myndighet just nu. Vi bygger ut polisen med en tredjedel fram till 2024. en väldigt kraftig expansion. Och Vi har bara kommit hälften, och den stora tillväxten så här långt har varit vi ska vara ärliga och säga det Framförallt framförallt civilanställda. Eftersom det tar två och ett halvt år att utbilda en polis så, så kommer tillväxten av poliser framförallt nu och framåt med de 3000 000 polisstudenter som nu finns på polishögskolorna runt om i Sverige. Och där Den här regeringen har öppnat två nya polishögskolor också för att just kunna utbilda fler poliser. Så Det, här är, ett, det här är ett arbete som måste bedrivas med kraft men också med långsiktighet. Och Det är väl där jag tror att man måste se. att det finns inte en enda, ett enda förslag som vänder en sådan här utveckling. Det krävs att hela samhället mobiliseras mot kriminalitet och framförallt mot gängvåldet, som, som skapar så mycket otrygghet runt om i Sverige. Och det har vi bestämt oss för att göra, och det kommer vi att fullfölja. Och jag tänkte nog inte i första hand välja att gå tillbaka i historien, men man kan göra det om man vill och fundera på hur långsiktiga de här satsningarna var tidigare. Men jag börjar inte interpellationsdebatten med det, utan konstaterar att vi gör historiska satsningar på polisen. Vi ger dem nya verktyg. Vi skärper också lagstiftningen så straffen blir längre. Men vi jobbar också väldigt hårt med det förebyggande arbetet. För när vi talar om 17-åringar som begår grova brott så kan ingen säga till mig att man inte skulle kunna ingripa tidigare och hårdare och se till att de här unga människorna inte hamnar på fel väg. Så det förebyggande arbetet måste vara en viktig del i vårt arbete för att bekämpa otrygghet. Annars kommer vi inte att lyckas med det viktiga uppdraget att öka tryggheten i Sverige. Jag kan konstatera det att i vissa delar av Sverige där man har jobbat konsekvent under en längre tid, ta till exempel Malmö som har haft stora problem med gängkriminalitet, har man ju i fyra år i rad sett minskade skjutningar. Och det märks också i ökad trygghet hos befolkningen. Så Det är klart att det hänger ihop. När polisen har möjlighet att göra kraftsamlingar man jobbar ihop med olika myndigheter då får man effekt. Det måste vi göra över hela Sverige när både polisen växer och man får nya verktyg. Tack! Tack Tack för det. Ordet går då till interpellanten Louise Meyer, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket. då Varsågod. Inrikesministern säger att inget parti accepterar att situationen i dagsläget ska vara den nya normalbilden av Sverige. Men det här är det nya Sverige. Det är så här det ser ut. Jag bor själv i Skåne, och det är intressant att inrikesministern tar upp Malmö. Men Malmö är inte en trygg stad idag. Det är inte så att man kan åka till Malmö och säga att det inte finns problem där. Och man kan inte heller åka till Malmö och säga att titta vad långsiktigt de har arbetat med sina förebyggande åtgärder. Jag tar gärna debatten om förebyggande åtgärder varje dag, men där vet vi att vi har olika syn på vad det egentligen är som är förebyggande när det kommer till att stävja kriminaliteten. Det handlar om krav och kunskap, inte om fler fritidsgårdar och fältassistenter i huvudsak. utan Det handlar om språkkrav, att ställa krav på att kunskap ska levereras i skolan att ställa krav på att människor som kommer ut från skolan ska gå till ett arbete, att se till så att det alltid lönar sig att arbeta istället för att gå på bidrag. Så jag tar alltid en debatt, och gärna en debatt, om de förebyggande åtgärderna. Men låt oss återgå till detta. Sprängningar och skjutningar. Vi vet att det ökar. Vi vet att sprängningarna ökar. Vi vet att skjutningarna ökar. Vi vet att i Sverige så är det bland män i åldrarna 5-29 år 10 gånger mer som skjuts än vad det är i Tyskland. Tio gånger fler skjuts det i, i åldrarna 15 29 år bland män i Sverige än i Tyskland. Sedan 1996 så har unga mäns risk för att utsättas för skjutvapenvåld i Sverige femfaldigats. Och jag kan inte se att den här regeringen gör det som krävs för att stävja den här utvecklingen. Det är givetvis så som Danberg på ett snyggt sätt insinuerade, att det är fler än den här regeringen som har ansvar för hur situationen ser ut idag. Och Det får man nog erkänna. Men under Socialdemokraternas tid vid makten sedan 2014 så har utvecklingen eskalerat. Den har eskalerat, den har rusat till ett läge som, som aldrig någonsin skådats i Sverige, skulle jag vilja påstå. När vi ser barn, och unga, barn råna barn när vi ser hur konduktörer på våra SJ-tåg inte vågar avvisa personer som sitter med Versace-bälten men inte påstått sig ha råd att köpa en biljett det här, det här, är, inte, det här är inte rimligt. Och då undrar jag är det verkligen så att trots att polisen i till exempel Ekots lördagsintervju och trots att regeringen har goda kontakter och relationer med polisen Som då uttrycker uppenbarligen detta offentligt. att De vill. Försöka med visitationszoner. Det skulle kunna vara ett mönsterbrytande förslag för att kunna stäva kriminaliteten. De vill testa att försöka avlyssna personer som är gängkriminella eller gängmedlemmar utan konkret brottsmisstanke. När de aviserar de här förslagen, både offentligt men säkert också till regeringen i den här goda relationen som ni har, varför vill inte regeringen vidta de här åtgärderna? Varför är man inte beredd att göra detta? Det är min fråga till inrikesministern. Tack Tack, för det. Mikael Fru talman! bara avsluta diskussionen kring Malmö. Jag har inte påstått att Malmö inte har problem. Malmö är en av de städer som har störst problem med segregation och orättvisor, därför att vi har haft en, en helt orimlig ebolagstiftning i Sverige som vi den här regeringen nu skärper till och förändrar. Vi har haft ett system med arbetskraftsinvandring som har gjort att människor har kunnat bluffas sig in till Sverige men också utnyttjas väldigt kriminellt. Och det här sammantaget lett till en enorm segregation, där vissa städer och stadsdelar i Sverige har fått bära det stora ansvaret för svensk flyktingpolitik, som vi också har stramat åt de senaste åren. Malmö har trots alla de här utmaningarna haft åtta år i rad med höjda skolresultat. Otroligt vilken ansträngning av en kommun med Malmös utmaningar att lyckas med detta! Och jag kan konstatera att skjutningarna har minskat i Malmö fyra år i rad. Om vi aldrig kan diskutera städer som haft stora problem och har stora problem, som också skapar någon form av positiv utveckling som, som visar att det går att få ner skjutvapenvåldet, den diskussionen måste vi ha i Stockholm nu. Vad ska Stockholm göra för att få ner skjutvapenvåldet och sprängningarna? Då tror jag att man kan lära en del av det som har hänt i Malmö. Hur man har med underrättsarbete lyckats ringa in de kriminella gängen vet vilka som står för det. Men också hur man har jobbat väldigt offensivt med avhopparprogram och, och Sluta skjut för att få ner våldsbenägenheten i de här gängen. Det har uppenbarligen gett resultat. Låt oss fortsätta det arbetet lära av dem som har lyckats, på, trots väldigt stora utmaningar, att åstadkomma resultat. Man, vi, okay. vi behöver inte gå in där, men det är klart att hade vi haft fler poliser idag så hade vi varit ett tryggare samhälle. Vi hade haft närvarande poliser i de här stadsdelarna där vi har störst problem. Vi hade haft fler poliser i glesbygd, som vi ska diskutera senare, för att polisen inte har så långa utryckningar. Men då kan man inte dra ner på polisutbildningen med 90 procent och tro att det inte får konsekvenser. Man måste vara långsiktig i arbetet med att bygga och öka trygghet också på den polisiära sidan. Vi har en väldigt bra dialog med både Polismyndigheten, Åklagarmyndigheten de brottsbekämpande myndigheterna. Och hela 34-punktsprogrammet togs ju fram utifrån både myndigheternas Prioriteringar egentligen vad tycker man är viktigast att jobba med för att öka tryggheten, men också lyssnade lyssna på de politiska partierna kopplat till vilka inspel som man gjorde där. Eh, ta just från hemliga tvångsmedel! Vi kommer alldeles alldeles nyligen att alldeles snart eh, till, vi har gjort flera saker på det området, för jag tror att det är helt avgörande för att komma åt gängkriminella att man får bättre möjlighet att jobba med hemliga avlyssningsmetoder på olika sätt. Eh, den här regeringen har gjort mer än tidigare regeringar, men vi kommer med ett ytterligare paket väldigt snart där vi kommer titta på flera olika delar i det här. För att Utvidga möjligheten för att just kunna fälla gängkriminella för sina brott! Men man måste göra det alltid med, med väldigt stor varsamhet, för det här är viktigt att man inte gör det på fel sätt så man undergräver rättssäkerhet. När det gäller just visitationszoner så vet jag att Moderaterna har en förkärlek till det förslaget och tycker att det är väldigt viktigt. Jag undrar bara i vilka situationer kan en polis inte visitera för vapen och narkotika idag? Jag har besökt i princip alla utsatta områden i Sverige, och jag har faktiskt aldrig träffat någon polis i de här områdena som säger att de har problem att visitera för vapen och narkotika. Så Jag undrar vilka problem är det vi löser. För När vi talar med Polismyndigheten så ser de störst problem med husrannsakan. Där är regelverket inte riktigt tydligt, och där ser jag fram emot att få utredningsförslag senare den här månaden för att verkligen lyssna på myndigheten, ha en konstruktiv dialog se till att rätta till de problem som är. Men Min bild är att polis kan leta efter både vapen och narkotika om de behöver göra det, och då har de rätt att visitera oavsett var i Sverige oavsett vem det är för att se till att vapen eller narkotika inte används i vårt land. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpelanten Louise Meyer, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket fru talman. Ja, regeringen kanske gör mer än vad tidigare regeringar har gjort då, men den socialdemokratiskt ledda regeringen gör inte mer än vad en moderatledd regering hade gjort nu. Det tror jag att det tror jag i vart fall och hoppas att väljarna ser. Och Apropå att eh, strama åt både regler som gör att det blir lättare att hindra gängkriminella men också invandringen, som inrikesministern tog upp, så vet vi ju att i det framkompromissade förslaget med regeringspartnern Miljöpartiet så kommer det ju leda till en ökad invandring i förhållande till den vi ser just nu. Och Apropå kompromisser så är det ju också så att det här 34-punktsprogrammet har utmejslats. Det har ju kompromissats fram med små partier som egentligen inte delar uppfattningen kring vilka som är de mest prioriterade problemen i svenska samhället just nu. Där har man helt olika uppfattningar om vad de stora samhällsproblemen är, där otryggheten för dessa partier inte är den mest prioriterade frågan. I Stockholm så finns det fler gängkriminella till antalet än vad det finns i hela Danmark. Jag tror att det talar för sig själv. Fler gängkriminella i Stockholmsområdet än vad det finns i hela vårt grannland totalt. Det är ju någonting som är fel här i Sverige. Det är någonting som är fel när fler skjuter på varandra här än vad man gör i Tyskland. Det är någonting som är fel när vi har fler gängkriminella i en viss region än vad man har i Totalt sett i våra grannländer. Varför prövar man då inte vad vi gör i våra grannländer? Varför är man konsekvent emot visitationszoner, som polisen själva ber om? Varför är man konsekvent emot att få avlyssna gängmedlemmar utan brottsmisstanke, som också polisen ber om? Om det nu är så att ingen, ingen vet varför det här förslaget är effektivt, varför ber då den biträdande rikspolischefen om detta offentligt i Ekots lördagsintervju? Det undrar jag. Tack så mycket. Tack Tack, för för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till statsrådet, Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Socialdemokraterna. Fru talman! Jag tror det är viktigt att se att om mycket i den här inflationsdebatten är vi överens. Vi ska inte vänja oss vid skjutningar och spränger. Vi ska inte vänja oss vid den otrygghet som har bitit sig fast i Sverige. Vi kan nog också vara överens om att orsaken till att vi har problem idag måste sökas längre tillbaka i tiden. Och där bär nog Både ditt och mitt parti ett ansvar för hur det har blivit på det här sättet. Men det går inte att påstå. Att ens politik, när man drar ner på 90 procent av utbildningsplatserna på polisutbildningen, inte får effekt för polisens förmåga att bekämpa brott eh, När vi dessutom eh, jobbar med att få till stånd en ny migrationspolitik i Sverige, där vi går från egentligen ett system med permanent uppehållstillstånd till tillfällig uppehållstillstånd, där vi inför eh, försörjningskrav i systemet och där vi stramar upp till ett helt annat system än vi hade tidigare i svensk politik. Då kan man ju bara beklaga att Moderaterna inte orkar med att ta ansvar i den här frågan om migrationen, inte orkar att ta ansvar om gängkriminaliteten inte orkar att ta ansvar om Sveriges försvar. Moderaterna ställer ju vid sidan om. Det är ert val, men det är inte så vi är vana vid att det stora oppositionspartiet i Sverige agerar. I händelse av stora händelser som påverkar vårt land då brukar vi bli överens. Jag hade hoppats och trott att Moderaterna hade orkat mer i opposition så att man faktiskt hade varit mer långsiktig i sin politik. För Om det är någonting som är helt tydligt ska vi bekämpa gängkriminalitet så behövs det stora satsningar här och nu. Det krävs nya verktyg till polisen. Det krävs ett långsiktigt engagemang, inte bara från Polismyndigheten utan från andra myndigheter. Och Det krävs ett förebyggande arbete, och det måste vara långsiktigt, inte kortsiktigt. Det skulle styr styrkan i det arbetet skulle bli ännu större om det fanns en bred politisk upp uppställning bakom detta. Tyvärr har vi ett moderat parti som inte orkar med det i opposition. Det är bara att beklaga. Tack för det! Debatten med anledning av interpellation nummer åtta av Louise Meijer, Moderaterna, Åtgärder kopplade till genkriminalitet är